Hej och välkomna till en ny kvantastrologisk rapport med mig, Ivar Kristoffersson och min firma Soul Warrior Energy, Själens Krigare. Den här gången kommer det handla om sommarsolståndet, midsommar och fullmånen på midsommarnatten. Fullmånen sker på morgonen där, natten mellan midsommarafton och midsommardagen. Klockan 03.07, 1 grad i Stenbocken. Och sommarsolståndet har vi den 20 på kvällen 22.51 när solen går in i kräftan. Och dessförinnan så har både Venus och Merkurius nu den 17 juni går Venus och Merkurius in i kräftan. Så att från all den här livliga tvillingenergin kommer vi ju nu till känsliga kräftans energin på nytt födelse för oss här på jorden. Jag ska då ta en runa för den här intensiva midsommarhelgen. Fullmåne på midsommar. Wow! Och runan, det blir då 8 la. Det är runan om hemmanet, om traditioner, om hemmet. Om vart vi hör hemma och hur vi kan ta hand om oss själva. Åttala, hemmanet, hemmet. Jag ska också ta ett kort ur den här drakleken. Det är ju trädedraken så i kinesisk astrologi. Och här för midsommar. Golden Atlantean Dragon. Den gyllene atlantiska draken. Den här hjälper dig att komma ihåg visdom från det gyllene Atlantis. Vakna, ta tillbaka din kunskap som finns i dig. Dina gåvor och dina talanger. Återta din mästarenergi. Återta din mästarenergi. The Golden Atlantean Dragon. Och det är också en tradition som vi har, som är dold i oss. Att vi var med på Atlant, många av oss, ja, nästan alla tror jag som lyssnar på den här kanalen, var med under Atlantis storhetstid. För 14 till 16 000 år sedan, ja, ända till 16 till 18 000 år sedan också. Jag ska då plocka fram här. Och då har vi då midsommar 2024. 2024 är ett åttans år. Och som en av mina Patreon-medlemmar påpekade, om du vänder åttan neråt så får du ju oändlighetssymbolen. Och vi har oändlig rikedom att vänta på alla plan när vi lär oss ta emot och när vi hittar rätt i vår inre vibration. Det som håller oss kvar är det här rädsla, oro och så vidare. Jag har varit på ett så fantastiskt humör de här sista dagarna. Och inte bara humör, hela kroppen och mig. Jag har smärtor i ben och i bak som jag jobbar med. Det är en omprogrammering, en djup omprogrammering. Men jag börjar inse att det är liksom inte mitt fel. Det här är någonting som jag och du och vi går igenom allihopa. Det här är ett uppvaknande, ett djupt renande utav allt det som hindrar oss från att nå den nya tiden. Och då kommer gamla mönster upp i oss, som till exempel kring ekonomi för mig, för min del. Och i dig kanske det är andra saker som du har jobbat som. Man kan tro att okej, har jag inte jobbat färdigt med det? Nej, men se det som en gåva att det är befrielse när det sker. Och den här midsommarhelgen lovar ju att bli någonting alldeles, alldeles extra. Vi hade ju då att Venus och Merkurius tillsammans går in i kräftans tecken här den 17 juni innan midsommar. Och sen har vi sommarsolståndet den 20 på kvällen 22.51.
När natt och dag är lika ljusa, och sen kommer midsommarafton den 21. Och sen då den 22 på morgon, ja, tidigt på natt, midsommarnatten där, så är det fullmåne i Stenbocken klockan 03.07. Och det ser vi här, 1 grad 7 minuter i Stenbocken där och 1 grad 7 minuter för solen i kräftan. Då har ju helt plötsligt dominans av kräftan från att vara den här livliga, intensiva tvillingenergin med kommunikation, studentfirande, allt vad det är, skolavslutningar med mera, med mera. En mycket livlig tid, verkligen. Så går vi in i kräftan, det är blomningen, det är inte bara blomningen, det är befruktningen. Det är midsommarhelgen. Och det är en pånyttfödelse av oss som människor som sker under de här åren. Från det här patriarkala systemet där vi har varit nedtryckta, mentala slavar typ, oss till den nya tiden, Vattumannens tidsålder. Där vi kan koppla ihop hjärna och hjärta, där vi kan finna enhet som vi nu har tränat med tvillingarnas energi, att nå enhet genom oss, ljuspelaren i oss, och förena ljus och mörker, himmel och jord, hjärna och hjärta, maskulint och feminint och så vidare. Att förstå polaritet är en sådan stor nyckel för det här tredje systemet. Och vad vi är på väg emot som kollektiv för hela jorden är att gå från den gamla stenbockens patriarkala energi till den nya kräftans gudinneenergi. Där känslorna får finnas, där vi föds på nytt, där livet flödar. Det är en stor pånyttfödelse som sker, och inte minst denna midsommar. Vi behöver förlösa det gamla, och vi har ju Isis där uppe tillsammans med månen i Stenbocken. Och i Stenbocken finns det också Ceres, moder för den här midsommaren. Och det är släpp taget. Vad har betydelse i ditt liv? Vad har inte så stor betydelse? Följ ditt hjärta, följ din väg, och gå din unika väg. Du har tränat nu på det här, och vi tränas med Norra Norden och Kiron här i Väduren, att vara självständiga, att göra det jag skall, det du skall och så vidare i livet. Och här finns vid midsommar då en stort andligt uppvaknande också, för att vi har Neptunus här, mitt emot Lilith, den starka Lilith som vägrade acceptera patriarkatet och drog med sina barn. Det är hemmet, det är gudinnan. Det är det här kräftenergin, omsorg, medkänsla, omtanke, empati. Framförallt med oss själva och med andra. Men inte bara med andra, utan vi behöver ge det så mycket till oss själva, för vi har gett till andra i hela våra liv. Speciellt kvinnor då som har förtryckts och puttats in i fack. Nu är det tid till befrielse, och det står Lilith för här. Och Neptunus där är ju på 29 grader och 54 minuter i fiskarna. Alldeles sista flämtande delen av fiskarnas tecken. Slutet av zodiaken, slutet av fiskarnas tidsålder. Men Neptunus går inte in i väduren i år. Neptunus vänder snart och går tillbaka en bit i fiskarna för att få sällskap av Saturnus nästa år, 2025. Så går Saturnus och Neptunus in i väduren. Och med Neptunus är det 14 år i varje tecken. Och det här är en nystart, det här är en förändring av våra liv. Alla de yttre planeterna byter tecken de här åren, 2024 till 2027. Och vi har också här Vesta, som precis vid sommarsolståndet går in i lejonet. Och Vesta är den inre elden, och lejonet är eld. Det är mod. Och Vesta ligger mitt mot Pluto här. Att omvandla, transformera, tillåta din eld att brinna, din gudagnista att tändas här på jorden. Och att göra det med glädje, tacksamhet och omsorg, framförallt då om moder jord också. Och där har vi en hjälp av
mass som ligger i oxen och hjälper oss att jorda oss här i den här tiden som är ny. Det här är en fantastisk midsommar, en fantastisk möjlighet. Gör det du känner för, gör gärna ritualer och så liknande. Den här midsommarnatten, wow, säger jag. Och också sommarsolståndet. Vi är inne i en tid där har blivit så känsliga att de djupa saker i oss själva omprogrammeras. Nu är tid för det nya, nu är tid att släppa taget om allt det där som höll oss nere och som gjorde våra liv små och oroliga. Nu är tid att finna glädjen, tacksamheten och stiga in i nya skor och gå med nya ben till kräftans känslighet och omsorg om dig själv och andra. Om du är intresserad av att stödja mig eller att lära dig mer om dig själv, så köp gärna den nya kalendern. Förbeställ. Om du betalar nu så får du en fin gåva av mig. Du kan se på min hemsida soulwarrior.se och det vore väldigt tacksamt. Hittills är det mest mina Patreon-medlemmar som har köpt. Men satsa. Satsa på dig själv. Köp den nya boken. Den kommer bli ännu bättre än den gamla. Du kan läsa om det på Siljans Måsas hemsida också. Men beställ gärna genom min hemsida, soulwarrior.se. Du har också möjlighet att beställa horoskop och stjärnförrapport. Jag är väldigt tacksam att ni finns och att vi finns. Nu är tid till nya gudinnesteg i vår verklighetsutveckling här på jorden. Det är ett paradigmskifte som sker. Det är en stor, stor förändring. Ha tålamod men samtidigt förstå djupet av den här enorma förändringen som sker här och nu. Tack!